Roomba till videos. Vad var roliga? Stafetten var faktiskt roligast. När man får dela glädjen med tre stycken andra så det blir lite roligare då. Efter den här OSS så får jag försöka vara positiv. Hoppas att jag alltid har tur så att jag vinner. En del jubel för våra skidskyttar! Eftersom det var OS i Ryssland så tänkte vi skulle bjuda på ett litet ryskt medley. Där alla kända ryska låtar är med, de är vi kan. Ja, mina damer och herrar, Anders Sjönegren! Ja. Att vi skulle stå där uppe med en flagga liksom. Jag tänkte, ja men vi kan inte vara så kaxiga redan nu liksom. Det gäller ju att leda med ganska mycket om man ska ta flaggan sista 500 meterna. Och jag var ute och skrek och heja och såg liksom avståndet växte och det blev ju ett plan. Mina damer och herrar, plats på scen för Theodor Pettersson, Emil Jönsson! Och ser också för Emma Wikén och Anna Haag. Det som saknas på scen är ju förstås Charlotte Kalla som körde sista sträckan. Men utan de här tre tjejerna så hade vi liksom inte fått vägen. Semester 83 det här. På Mallorca. Ja, det är bra. Vi håller
tills våra hjältar kommer. Det är jättebra. Nu ser jag att en buss är på gång här, så jag ska bara höra mig för lite grann om hur nära vi är att kunna närma oss kör. Vet ni, kära vänner, att om Jämtland hade varit ett eget land, då hade vi kommit på 14:e plats i medaljligan i OS. Det är ganska bra det! Hej alla tjusor! Jag skulle vilja säga ett stort, stort tack för allt det stöd och engagemang som ni har visat under OS. Det är jag lite tacksam för. Hejdå! Ja, men jubel och applåder till Stina Nilsson! Ska vi göra som så att vi skickar en hälsning till Stina? Jag vet inte om vi kan få in en bild på er i publiken här. Och så säger vi liksom, av hela vårt hjärta så säger vi tack Stina Nilsson! Mina damer och herrar, skidskytte, stafettlaget kommer! En sån här silvermedalj, vart hamnade den i prishyllan hemma hos dig? Den ser ganska högt upp just nu. Ganska högt upp. Ja. Värmland, Värmland, Piteå. Men här kommer en tjej ifrån. Piteå! Ja! Anna Magnusson! Tack så mycket! Jubelapplåder för olympierna! Då kommer vi tillbaka. Vi tackar er så länge! Vi tackar er så länge! Att barn och vuxna precis just i den här stunden lever i rädsla och på flykt. För alla dem och för att visa vår solidaritet tar vi nu en stund tystnad. Låt oss nu också ge en rungande applåd för alla dem som just nu kämpar för sin frihet. Stafettguldlaget i skidskytte! Drömt om länge för att få ta guld. Elvira Öberg! Jag lärde mig verkligen jättemycket av det här OS:et och det, jag känner verkligen att jag längtar redan till nästa gång. Fattis Pantlova! Snårblåsten här i Jämtland, den har jag mycket att tacka. Jesper Kärer! Stor applåd, Lind Persson! Mona Brorsson! Hanna Öberg! Elvina Öberg! Fattis Pantlova! Och Jesper Kärer! Nu har vi fått Jesper Kärder i våra delar, backklippan.